och in med Thiago Corinho. Nu går väl Djurgården ner på en trebackslinje. Ja, man flyttar ut Koivasta till höger och så får Johannesson ligga kvar centralt och så Tauno till vänster. Sen ligger man kvar med sin fyra på mittfältet. Så flyttar man ut Thiago till höger som har spelat tre forwards med Mikael Dahlberg centralt i mitten. Koivasto lyftning. Ja, alltså det är den bollen som måste alltså kriga. Men då måste man vilja ha folk runt omkring. Dels gå bak i djupet om Micke Dahlberg skulle vinna det, eller som i det här fallet när han då kryssar och den bara ramlar ner runt omkring, så måste man vilja vara med och vinna den andra bollen. Men Kane, varför tar man inte upp den stort Johannesson eller Koivasto där uppe för att få mer tryck? Nu har du det ensam, Dahlberg där fram och nu får man inte sig i hörna. Men man får större tryck när man måste jobba mot djupet. Upp med de stora, gör det jobbigt. Nu är det förutsägbart, det är bara Dahlberg. Ja, men för oftast handlar det inte om att de ska vinna bollen perfekt ner i ytan och så ska någon komma och klippa in 1-1. Utan det handlar om att man måste bryta ner bollen. Vinna eller kryssa. Bara inte Augustsson och de här får stå och nicka bollen långt tillbaka in på Djurgårdens planhalva. Va? Så att jag håller med dig, lyft upp ännu mer. Sjölund, nickförsök av Corinho. Han har gjort sig illa, han ligger där i straffområdet. Men det är ingen huvudskada. Tower, nu får han flytta på sig. Kanske den upp. Ja, det är Koivasto. Och det är mål! Han är skadad! Han ligger uträttad! Corinho ställer sig upp och gör 1-1! 14 miljoner, Niklas! Han såg allt annat än färdig för spel. Han låg och höll på uppe i offside-läge. Och så ställer han sig upp, får bollen och öppet mål. Och Djurgården har kvitterat genom Thiago Corinho da Silva, 14 miljoners mannen. Här ser vi på bilden, han ligger ner. Men det kommer ingen avblåsning och Djurgården vill inte slå ut bollen. Han ligger fortfarande kvar i det här läget. Men nu vaknar han till liv. Och han gör sitt första allsvenska mål. Och då blir man så där glad. Tower mot Corinho. Karlsson nickar till hörna. Hörna för Djurgården. Och Sigge Jonsson knyter näven. Vi ser hur Djurgårdstränaren arbetar fram och tillbaka i sitt område för att sprida energi och kampvilja till sina spelare. Sjölunds sista hörna var inget bra. Nu gäller det att andas in luft här och slå en bra hörna så att man verkligen ger sig själva chansen. Här kommer den mot den främre stolpen. Lika snabbt till mål! Det är mål! Det är Djurgården har vänt! Och det är Tony Koivasto som jublar allra bäst. Skärmin Corinho och Tony Koivasto gör 2-1 Djurgården på stopptid. Och Sigge Jonsson ser ut så där. Djurgården vänder. Tony Koivasto, mittbacken, 2-1. Nu tror jag man går ner på en fyrbackslinje. Men det är en bra slagen hörna utav Daja Sjöglund som hade slagit en dålig hörna innan. Jag tror kanske till och med att det är en liten touch av Corinho innan då. Men det är mycket bra slagen hörna av Daniel Sjöglund. Och så sätter Enrico fart. Han har med sig Corinho. Fredrik Kjölk sparkar undan. Martin Ingvarsson tittar lite grann på klockan. Elfsborg försöker. Stefan Batan sparkar undan och Djurgården besegrar Elfsborg efter en stark vändning med 1-1-målet i den 87:e minuten och segermålet på stopptid. Och Magnus Haglund funderar, hur kunde det gå som det gick?
familjeseger, en seger som på något sätt andade Sigge Jonsson, som var den som var mest aktiv under en period. Han tog av sig det ena flagget efter det andra, lossade på slipsen. Han vek upp, kavlade upp ärmarna och han jobbade och manade på sina spelare och Djurgården lyckades. Ja, det är jättestyrka för Djurgården. Jag tycker inte att man presterar bra fotboll idag. Jag tycker inte det är någonting egentligen i 80 minuter som tyder på att man ska kunna vända den här matchen. Men precis som du är inne på, man har en moral och den kommer redan från bänken på Sigge Jonsson som pumpar. Man får läget och gör 1-1. Här tycker jag det är en tydlig markering. För när man gör 1-1 så går man inte tillbaka och är nöjd med det. Utan man känner att man har luft under vingarna och fortsätter att pumpa på. Och det fäller avgörandet. Seger för Djurgården som nu bara är en poäng bakom Elfsborg i tabellen. Dessutom har Djurgården spelat en match färre än de regerande mästarna. Djurgården är med i guldstriden i allra högsta grad. Ja, visst är så. Jag tror nog ändå att man måste jobba på sitt spel för att kunna utmana Elfsborg framförallt och Kalmar och de andra topplagen om SM-guldet. Men man ska klart för sig också att man har ett sparkapital i Mattias Jonsson som inte har varit med sedan i maj och nu får ett par veckor på sig under semestern och träna upp sig och komma fit for fight i hösten. Ja, båda de här lagen har till 4 och 6 maj när de spelar härnäst.